Tjena, Jimmy Jonsson här, pucksnack.com. Dags för en videoblogg. Skenan mot strupen idag för Frölunda. Det kommer bli så tufft. Samtidigt så tänker jag, kan Luleå ta tre raka mot oss så kan vi ta tre raka mot dem. Kändes som att vi har momentum efter förra matchen. Sadden vinst efter vad var det, 9 sekunder. Nytt svenskt rekord, om jag inte minns fel. Krigarkedjan var det som avgjorde. Mats Rosseli och Joel Lundqvist är ju ett radarpar nu, känns det som. Framförallt Joel Lundqvist har ju kommit igång något oerhört bra. Kul att se kaptenen ta sitt ansvar. Kaptenen får spela det spelet som han är bra på. Han får ju inte, och det tillåts inte, att han spelar så som han vill göra i grundserien. Eftersom att då blir det ju utvisningar så fort man rör varandra. Vilket inte blir i slutspelet. Och det är därför han har höjt sig så kopiöst. Tyckte att han började att trampa igång när det var ungefär 10 omgångar kvar. Och han blir bara bättre och bättre för varje match. Hoppas att han håller i sig där. Ryan Lash fick ett assistpoäng, tror jag, i senaste matchen. Han behöver ju steppa upp. Han är ju osynlig. Feg i närkamper. Åker bara från mål när alla andra får ta skit. Och ändå så är det han som pratar om att Frölunda måste in på mål. Han kanske åker mot mål, men han gör inte så mycket mer. Så att han ska steppa upp. Eller som man brukar säga, sopa rent framför egen dörr innan man kliver in på andras. Så att upp med Håkan och på med fighterinstinkten. Han ser inte så intresserad ut. Jättetråkigt. Han sätter heller inte de klockrena lägena han får, vilket hänger i grundserien. Så att han har varit en stor besvikelse i detta slutspelet än så länge. Han har även ett rykte om sig att vara en riktig choker i slutspel. Jag trodde inte jag skulle få uppleva det. Men nu är det inte slut än. Vi har minst en match kvar. Sen tycker jag att de två lite mer tuffa linerna i Frölunda har tagit stora kliv. Jag tycker de har varit de bästa kedjorna faktiskt. Anton Blid har varit helt underbar. Tillsammans med Pontus Widerström som spelade i förrgår. Jag vet inte hur många tacklingar han satte. Hur han drev. Och det är så bra att se, och det är så kul att se att de producerar framåt. Alltså de kanske inte gör alla mål, de kanske inte är inblandade i allt, men de har ett jävla driv. Och det syns, och det är kul. Och jag minns när jag skrev den här rankingen av alla spelarna för ett tag sedan. Så skrev jag just om Anton Blid och sa att har du ett svagt psyke, bra, då sätter vi dig mot Anton Blid, eller Anton Blid mot dig. För han är så retsam så att man blir ju... Jag blir så glad att se honom. Nu senast så åkte han fram helt... Målvakten har gjort en blockering och åker upp och sprutar lite snö på honom. Det var ingen Luleåback i närheten, men han fick 3 gubbar på sig. Och så slår de på honom och han håller ner armarna och får ta stryk i ansiktet. Och så åker han bara därifrån och tycker att det är jätteroligt att spela hockey. Och det är så häftigt. Annars så... kan jag väl... Vad tror jag matchen egentligen idag? Det är Luleå som har pressen på sig. Frölunda har ingen press. De kan spela utan press. Luleå har jag väldigt svårt att se. Skulle vilja förlora den här matchen och åka ner till ett fullsatt Skandinavium. Det hade inte jag velat göra som motspelare i alla fall. För det blir ett jävla tryck när det är i slutspel i Skandinavium. När det hettar till. Alltså det är sjukt. Det är rysningar. Luleå måste gå på offensiven. Jag hoppas att de går på offensiven. För att ju mer Luleå går på offensiven, ju bättre är det för Frölunda. Eftersom att Frölunda kan spela sitt snabba raka spel. Och jag har påstått det innan och jag säger det igen. Om man sätter spelare för spelare mot varandra i Frölunda och Luleå, så har Frölunda ett snäpp bättre spelare. Men Luleå har ett snäpp bättre lag. Alltså man har lagsammanhållning och så vidare. Så att kan Frölunda utnyttja sin egna spelstil idag, så går det vägen. Då vinner vi enkelt, tror jag. Jag tippar på att det blir 1-4 idag. Frölunda kommer att få en urladdning. Sen vill jag prata lite om Roger också. Jag tycker att hans kommentar om en plan B. Han säger att
Jag har ingen plan B. För att varför ska jag ha det? Då betyder det att man inte tror på plan A. Något i den stilen var det han sa. Och då ställer jag mig högst frågande till hur tankarna går. Du ska ha en plan B, en plan C, en plan E, en plan F, G, O, I, K om det skulle vara så. Du kan inte nöta samma spelstil, spelsätt hela tiden. Såg en uns till matchcoachning förra gången, eller förra matchen. Han bytte lite i kedjorna. Kan varit en skada, vad som helst, men tycker inte att han är en matchcoach. Han rullar på 4-5 när det är 3 minuter kvar och man ligger under med ett mål. Då ska det rullas på 4-5. Och jag vet inte riktigt varför spelar man inte de som är hetast för kvällen? Sätt ihop dem, våga. Tror att Roger är mer rädd för att förlora än vill vinna ibland. Hårda ord. Spelar ingen roll hur bra jag tycker om honom som person, utan sport går ut på att vinna och det är det jag vill göra. Jag vill se för alla vinna. Sen har vi ju sett lite tråkigare också då med till exempel Christian Bäckman. Det är synd att säga, men han håller inte längre. Han bör inte spela faktiskt. Han är för dålig. Det är så synd. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Han var slut för 5 år sedan och han blir bara sämre och sämre och sämre. Jag tycker att man borde spela Jakob Larsson istället, nummer 7. Som var grym de matcherna han får spela. Det är ett stort minus att han inte får spela. Men jag tror att de går mycket på Bäckmans rutin och på hans hjärta för Frölunda. Men hjärta och rutin hjälper inte alltid, tyvärr. Frölunda vinner idag. Frölunda vinner på tisdag och så står vi i semifinal. Så är det. En mycket nervös Jimmy kommer då se matcherna med ungefär en 15 andra idag på en krog i Göteborg där vi har bokat bord. Jag ser fram emot detta, men jag är nervös. Och där har mitt stela ansiktsuttryck idag. Kämpa Frölunda. Vinst. Endast vinst.